Känns bra. Känns bra. Jag ska inte stå här och klaga, för jag spelade ändå 45 minuter och kände mig okej. Blev lite trött på slutet och kände mig inte 100% igen. Jag hade ont i magen också innan matchen. Varför vet jag inte. Varför lite publik? Ja, det blir det nu. Det vet du ju. Garanterat. Ja, det hoppas vi. Nej, ja, det är första gången vi spelar Helsingborg. Jag känner att Helsingborg på det sättet. Här bor det en annan kung och det är Henrik Claesson. Vi får fråga honom. Känns, som jag sa, inte 100% lyckligt. Jag har lite rädsla när jag ska göra ändra riktningar då med snabbhet. Och, ja, det, jag har fortfarande smärta i det. Så, men det är okej, för varje dag som går så blir det bättre. Så,